Affären stod Tom som expedit. 10 år han hade varit där och nedlagt mycken flit. Mest på grund av yrket fick han heta Tick-Tack Tom. Men det var inget ont i det, till nya kunder kom. Tick-Tack Tom, han var en vacker kar med samma smil som Roswell har. Han var nästan lika populär som ovan nämnde är. Bakom disken i sin lilla bur, han satt och glodde vilt på ur. Sköna damer han som kunder fick, så fort en fjäder gick. Och hans eget liv var som ett ur utav god fabrikation. Ty han åt och sov och jobbade med en verklig precision. Tick-Tack Tom han hade levat fri som munkar utan bryderi. Men nu fick han lov att se sig om, den ungkarskatten kom. Mitt emot låg en fruktaffär där Tick-Tack Tom var kund. Han var barnsligt förtjust i bär och flickan där var rund. Konstigt nog gick hennes klocka ganska ofta fel. Men hos Tom fick hon lång kredit, ty skatten stod på spel. Tick-Tack Tom han tog sin stora chans och bjöd den sköna ut på dans. Hon sa särskilt att buffén var fin med 4 sorters vin. Sesam öppnade dig och jungfru bur, hon fick ett 18 stenars ur. Det han fäste vid den sköna arm som dansen gjort så varm. Och de åt och drack och dansade, vid sätten var de du. De var inte mindre sansade när hon lovade bli hans fru. Tick-Tack Tom han sade ömt min skatt och mena henne där hon satt. Blicken höll hon på sitt armbandsur och hjärtat slog i dur.